Varför berättar folk de mest intima och personliga saker för en taxichaufför som de aldrig någonsin tidigare träffat? Kanske för att de åtminstone i en storstad som New York eller Stockholm rimligen aldrig behöver riskera att träffa den där taxichauffören igen. I stora städer så är längtan efter mänsklig kontakt nästan lika stor som rädslan för vad verklig mänsklig kontakt kan föra med sig. Förpliktelser, ansvar, risken för att bli övergiven och ratad. I stora städer är man ensam för att slippa bli lämnad ensam. Man lever för sig själv för att kunna förverkliga sig själv. Men för många känns det ändå inte som ett riktigt liv. Därför skaffar man sig katt, för katten lyssnar ju så länge den får pussybullar. Därför lever man som om livet vore en taxiresa. Man talar till alla och till ingen, medan taxametern tickar ensamhet. Jag vill bara se det naken, ingenting annat, säger en kvinna. Jag vill inte binda mig, säger en man. Det finns en oerhörd frihetstjänst i att åka taxi i en storstad om natten, särskilt när det regnar och neonen speglar sig i vattenpussarna. Man kan åka vart man vill, hur långt som helst. Bara kör, säger man. Men det finns också en sorts melankoli i att åka taxi ensam i en storstad om natten. Man kan plötsligt komma att tänka på att det kanske vore ändå intressantare och ändå roligare att köra taxameterfri tandemcykel. Det var allt för ikväll. Vi är snart tillbaka med en ny dokumentär. Se oss då.